hittills har det blivit ett mål på fyra matcher. Det måste nog bli fler om Örebro ska börja vinna. Laget har ännu ingen seger. Hammarby har sin nolla i förlustkolumnen och började bäst på Söderstadion. 13 minuter spelade Örebros högerback Einar Bräckan är ostörd på sin kant, men så kommer Christer Furst jagande. En riktig bjudning från Örebro. En förlös bakåtpassning och Furst vinner duellen mot målvakten Peter Westman. Hammarbys Kennedy Bakisoglu började i mitten men var snart ute på kanten. Där trivdes han bättre inlägget mot Peter Markstedt. Hammarby har ett farligt vapen i Markstedts huvudspel. Och Andreas Hermansson är ofta på hugget. Mikael Sten frästar Lars Eriksson med en frispark som Eriksson tappar lite oförklarligt. Niklas Skog och Örebro i ett av ändå ganska få vettiga anfallsförsök. Einar Bräckan mot just Skog som tas bort av Kennedy Bakircioglu, men örebroarna ropar förgäves på straff. Högerkanten igen, Bräckan igen. Och Per Gavelin får så småningom skottläge. Men örebroarna är mållösa och missnöjda i halvtid. Det är mer krig än fotboll tycker jag. Vad säger de i ett offensiva spel? Ja, vi ska försöka slå lite längre bollar. Men vi kommer inte åt riktigt. Vi har haft en del farliga fasta situationer. Ja, just nu så känns det så att vi har matchen under kontroll faktiskt. Men det gäller att inte slappna av. De har ju Niklas Skog som är där framme och hugger hela tiden. Så det gäller att vi är koncentrerade och skärpta hela tiden. Frispark Kennedy i början av andra halvlek och Peter Markstedt är framme igen. Markstedt först på den bollen men han lyckas inte styra den. Hammarby nu med ett ganska bastant grepp om händelsen. Christer Furst. Jonas Andersson till Andreas Hermansson som lyckas vänta alldeles för länge. Nu frispark mot Johan Andersson. Som knuffas av Niklas Skog som blir vansinnig när domaren Karl-Erik Nilsson blåser straff. Skog i ryggen på Andersson. Karl-Erik Nilsson blåser straff. Peter Westman mot Kennedy Bakircioglu. Säkert 2-0 till Hammarby och de flesta av de 9308 på läktaren jublar i kapp. Större ytor blir det för hemmalaget nu när Örebro chansar framåt. Hermansson in till Markstedt. Peter Westman en utmärkt räddning. Örebro då, inhoppande Johan Paulsson, Einar Bräckan och Mikael Sten. Örebro jagar vidare, Per Gavelin och Paulsson hittar luckan. Lasse Eriksson, även det är en utmärkt räddning. Örebro har svårt med målskyttet. Det blir inga mål på Söderstadion och direkt på Paulssons friläge kontrar Hammarby. Andreas Hermansson, och den här gången gör han allting rätt. Hans tredje mål i år, 3-0 till Hammarby som kunde varit med. Men Mats Jingblad tyckte domaren Karl-Erik Nilssons insats var avgörande. Jag tycker inte Karl-Erik var dålig i matchen eller någonting sånt här. Men däremot så har han två väldigt avgörande. Han friar på en straffsituation på Niklas Skog och blåser exakt samma läge till dem istället i andra. Så istället för att vi får straff på 1-1 så får de straff på 2-0 och det är ganska avgörande på Söderstadion. Hammarbys 3-0-seger är ändå lika rättvis som siffrorna.